aber es gibt Leute, die gibt es gar nicht. Das ist ja abartig, Alter. Wie kann man so ein Auto transportieren? Aber ich feiere es Vollgas. Ich finde es voll geil. Отключить шиноравнитель ТСН-1. ШР-10 ТСН-1. Так. Выполняй. Den hebst du aus der Achse raus. Das war ja ein. Beach is nice and busy today. Everybody social distancing, I suppose. That busy, they decided to park in the field. Could see I was spreading slurry. I'm nearly finished, mate. And I'm not stopping. I hope you have as much fun washing your car as I'm gonna have painting it for you.
ännu en video slut. Men tyvärr så skärminspelar jag inte mig. Men alltså så i den där frisen. Det var så jävla och pinsam alltså. Så gå in och likea och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Och imorgon ska vi göra ett hemligt experiment. Så håll koll. Så imorgon kommer jag göra en Mentos och Cola-experiment. Så jag får se imorgon. Kör då!